Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens första lopp. Snabb ut nummer 6, Bruja Real. Galopp hade vi för nummer 5, Glorious Am. Nummer 6, Bruja Real till ledningen. Framåt först i andra spår, 7, Listas Matrix. I rygg på ledaren följer 2, Mini Lilly fram. Diskvalificerad nummer 5, Glorious Am, Stefans Persson. I andra utvändigt efter en liten lucka, där har vi nummer 3, MVS Pretty Girl. Sedan avslutar på innerspår 1, Borodina. I ledningen 6, Bruja Real, som kommer för 500 meters passeringen, halvvarvet på 19,2. Leder med 7, Listas Matrix på utsidan. I rygg på ledaren 2, Min Lilly. Tredje invändigt nummer 1, Borodina. Mark Flusser har även varit för nummer 7, Listas Matrix. Det är 4 hästar kvar i loppet när vi har mindre än 900 meter kvar. I ledningen Joakim Lövgren och nummer 6, Bruja Real, som strax ska ut på den sista bort till långsidan, leder med 3, MBS Pretty Girl utvändigt. I rygg på ledaren följer nummer 2, Min Lilly, fram i andra utvändigt 1, Borodina. Passering 1000 meter på kilometertiden 17,0. På ledande 6, Bruja Real, som snart ska in i slutsvängen, har drygt 500 meter kvar. Leder med 3, MBS Pretty Girl på utsidan, i andra utvändigt nummer 1, Borodinas. I rygg på ledaren har vi nummer 2, Min Lilly. Med den 400 meter kvar, med nummer 6, Bruja Real i ledningen, 3, MBS Pretty Girl på utsidan, där bakom i andra utvändigt avvaktar 1, Borodina. Så ser det ut när vi strax ska inför upplopp. Med nummer 6, Bruja Real i ledningen, attack i tredje spår från 1, Borodina. 6, Bruja Real leder med mindre än 200 meter kvar i andra spår. Försöker 3, MBS Pretty Girl, längre ut försöker 1, Borodina. Invändigt nummer 6, Bruja Real före 3, MBS Pretty Girl. 6, Bruja Real inleder kvällen. Resultat, lopp 1, STB Måleri ABs lopp, är segrade nummer 6, Bruja Real, Joakim Lövgren. 2 blev 3, MBS Pretty Girl, Claes Svensson. 3, nummer 1, Borodina, Kristoffer Eriksson. Ordningsföljd 6, 3, 1. Segrande Bruja Real är uppfödd av Menhammar Stuteri AB Ekerö, ägd av Falconeri Racing Stable, handelsbolag med flera. Tränad och körd av Joakim Lövgren. Ner till vinnarcirkeln, varsågoda. 2,94 i vinnarodds. Karriärens första seger för Bruja Real. Grattis! Tack så mycket. Trodde du att du skulle stå här med den här hästen under tvååringssäsongen? Ja. Vad får du säga ja? Hon hade sån härlig talang. Hon har gjort många fina träningspass och lovat mycket också. Så att, tog det lite försiktigt de två första loppen med henne och sen så har vi gått och väntat på det här loppet. Det var nästan så att det blev lite långt mellan starterna, för hon var bättre i form uppe på Solvalla sist än idag. Men
det är mycket som väntar på henne nästa säsong. Hur viktigt är det att skola in sina hästar och ge dem någon slags positiv känsla av tävlande? Jätteviktigt. Det kan vara skillnaden med att hästen tar en hel karriär med löpglädje och någon form av trygghet i vad vi håller på med, jämfört med att det blir då kanske mycket nerven utanpå och stressar och gör bort sig så fort det blir lite tajt och trånga situationer och så vidare. Så att, vad har du för tips och tricks kring det där då? Ja, det är väl att låta tävlings djävulen vara kvar i stallet de första starterna och lyssna på hästen. Bjuda på lite situationer i de första starterna, att inte begära allt av dem förrän de är klara över var mållinjen ligger och hur långt vi ska springa. Och det är mycket frågetecken från många hästarna. Så att, den enda kompisen de har där ute, det är ju kusken. Så att, jag väntar gärna några starter innan vi börjar tävla på riktigt. Vad begär du idag, tycker du? En rapp start. Jag tyckte jag skulle utnyttja att vi hade fått bästa spåret och då var mycket vunnet. Det är så mycket lättare för de här unga hästarna att slippa ha grus i ansiktet hela tiden. Så att rygglopp är inte så där jättefördel för tvååringarna. Men i slutet på karriären så älskar ju hästarna att springa och få draghjälp. Alltså det, men nu i början så tycker jag de går bäst när de får gå i ledningen och gå i dödens. Du pratar redan om nästa säsong. Vad ser du i din spåkula? Jo, men det är en häst som har talang och kunnande för att ha lite ambitioner med. Det var därför vi fastnade för den också. Så att vi var ju vakna för det. Det här kan vara någonting skojigt. Så att, och sen har hon alltid känts väldigt positiv i jobben. Och jag tyckte loppet på Sovalla sist lovade också mycket. Va? Kanske mer än det idag. Så att, ja, när hon är i full form och har sin dag så ska det bli skojigt att se vad hon kan klämma till med. Det körs ett stort lopp för tvååringar på din hemmabana, uppföljningslöpningen. Hur ser du på det? Ja, det är för hästar som kanske har haft lite fler starter inför västen, lite snabbare, har kommit upp i de höga farterna. Skulle jag slänga ut henne där så tror jag att hon skulle hänga med till en finalplats och för att sen inte utvecklas till nästa år. Så att jag är rädd för att ta för stora kliv med henne. Är det bokslut för året nu eller blir det någon start till? Jag vet inte. Jag ska titta lite grann om det kommer någonting skojigt här i slutet på månaden eller kanske december. Alltså där. Jag är inte säker på det, men det här har mest varit en form av inskolning. Då, så att, vi är fullt nöjda med att hon har gjort det så här bra. Och hästbussen var full från Skåne. Du har laddat inför ikväll. Mm. Hur är magkänslan? Ja, om jag har några skojiga hästar med mig. Så att, jo, vi ska nog kunna vara med och hugga i fler lopp, det tror jag. Grattis. Tack så. Joakim Lövgren har flera intressanta chanser. Han vinner här med tvååringen Broja Reel. Och loppet sponsras av STB:s Måleri AB och från STB så har vi, vad heter du? Tommy Björkman. Hur är läget med er? Det är bra, det är bra. Vad gör ni på STB Måleri? Vi målar trogna kunder, privatpersoner och fastighetsägare och den som vill. Vad är hemligheten för att vara en framgångsrik målare? Göra det man säger att man ska göra. Komma i tid och slutföra jobbet. Vilken är din favoritfärg då? Min favoritfärg? Ja, det är väl blått och vitt. Blåvitt. Det behövs många supporters i de här tuffa tiderna. Ja, verkligen. Verkligen. Det gör det. Hur är travintresset? Min bror har fått mig in på travintresset. Ja, moderat. Det kommer. Normalt. Ja, jag är ingen expert på något sätt, utan men, det är kul. Kul att ni är här. Ja, tack så mycket. STB:s målerislopp vinns av Broja Reel. Som är segrefflerar tillsammans med Joakim Lövgren. Vi har också fått information. Och det är ju väldigt bra att veta i och med att vi säkerligen kommer att få höra mycket mer i framtiden
angående det här tvååriga stoet att namnet ska uttalas Broja Real.